Tjena, hoppas allt är bra med er. Sitter ni i Skara med Erik och en grym kille faktiskt. Mycket kärlek i honom. Nu är det fjäsko. Berätta lite om studion, du kan bättre med. Ja, vi är i Nordic Sound Lab i Skara som sagt. Just nu i studio 1. Vilket är en ganska så häftig studio. Om ni tittar däråt så är det ett jättestort inspelningsrum. Här har jag stått hela dagen. Så här. Moon is shining and it's cold outside. Snow is falling on Tennessee line. Haven't seen the sun for a long time. Times will change. Then I'm gonna take you out on the 45 south. I know the sun will shine in your eyes. Gonna take you there, girl, I swear. Maybe stop for a night through Alabama. Gonna come on.